gör man sina första frilanssådder? Och vad är det för saker som man kan så jättetidigt på våren? Så här gör jag. Platsen till att börja med är en plats i söderläge. Gärna som här där den är svagt sluttande. Och även om man som nu ibland kan misströsta, ska den här snön någonsin smälta? Så är det ju här den kommer att smälta först. Och direkt när den har smält, då är det dags att så. Som sagt var, en plats gärna i söderläge, gärna lite sluttande mot söder. Och där också jorden är väldigt lucker och väl dränerad. Där kan du göra dina allra första frilanssådder. Och vilka saker sår jag då så tidigt på våren, direkt alltså efter att snön har smält? Jo, det är ju de här klassiska till att börja med då. Spenaten är ju jättebra så tidigt. Den kan du också både höst och vinter så såklart på en väldränerad plats. Jag sår också rucola. Och det som är bra med spenat och rucola, att så den väldigt, väldigt tidigt på året och inte på sommaren, det är faktiskt att den går inte i blom lika lätt. Så att passa på att så nu massor. Några andra saker som jag så här tidigt, det är rotpersiljan, eller persiljeroten som den också kallas för. Sen har vi förstås palsternacka. Den kan du också både höst och vinter så. Men har du inte hunnit det, så kan du dags att, ja, då är det dags att så den nu också. Sen har vi också dill, som är också sån här sak som man kan både höst och vinter så. Men har du inte gjort det, så den nu tidigt på våren. Och så har vi såklart som nummer 6 av 7, så har vi reddissa. Den går också jättebra och så nu. Och alltså direkt efter att snön har smält. Och den sista, nummer 7, det är ju då bondbönor. Och bondbönor, det skiljer sig mot andra bönor och ärtor. De kan man så mycket tidigare nämligen än andra bönor och ärtor. Så att bondbönor, men inga andra bönor så här tidigt. Klicka jättegärna i gilla om du tyckte att det här var bra tips.